De kom från Värmland, de kom från Hälsingland och från andra håll. Och dessa människor blev ju en skara som var ganska blandad. Och där kom Frälsningsarmén och spelade en mycket stor roll i sammanhanget. Så det hade väldigt betydelse för samhällets uppbyggnad att det fanns en krutpunkt. Och kåren fick igenom slag och det blev över 100 soldater ganska snart. Så var femte invånare var ju faktiskt frälsningssoldat i samhället. Vad tror du gjorde genomslaget i Västerdalarna? Det fanns ju mycket kårer där. Möjligt alltså? Ja, inom Vansbro kommun så fanns det faktiskt fyra kårer. Det var Äppelbo, Vansbro, Dala-Järna och Nås. Och det är ju olika struktur på dem. Det är rena landsbygden på några ställen där. Men Frälsningsarmén hade genomslag och jag tror att en av orsakerna till att man hade en god genomslagskraft, det var att officerarna levde bland folket. De rörde sig ute i samhällslivet, de gick hem till folk, de delade deras glädjeämnen och deras sorger. Och det gjorde att man fick förtroende för dem. När människor hade dött så var det officeren som skulle komma hem och läsa ut som man gjorde på den tiden. Det var under min fars tid. Då var man faktiskt så i fackföreningens styrelse var det 6 frälsningssoldater av 7 medlemmar. Och de hade ett väldigt inflytande. Hur gick det för en sjunde i den styrelsen som inte var soldat? Det gick nog bra så jag tänker mig. Som jag har uppfattat det så var det ju aldrig några konflikter egentligen. Man accepterade. Frälsningsarmén var en del av samhället. Det hörde till. Och därför så var det aldrig några saker som skar sig på något sätt. Du har berättat någon gång att din far skulle möta en av de stora agitatörerna på socialistsidan och han gick i full uniform. Ja, det var så här att Kata Dahlström var ju en utav socialdemokratins stora agitatorer. Hon kom på besök till Vansbro och arbetarkommunen hade utsett min far till att möta henne vid stationen när tåget kom. Och han gjorde det och han tog på sig sina bästa kläder och det var uniformen. Och så kom han då och mötte henne och hon hade ju inte så mycket till övers för de religiösa. Men hon såg min far och han sträckte fram handen och hälsade på henne och hälsade henne välkommen. Så sa hon, jag högaktar dig kamrat, sa hon. Och det är det karamellen sög min far på ganska länge. Ni hade ju på konserthuset en unik kväll på det rikstinget. Ja, vi hade det. Vi skulle ju ha en speciell ungdomsdemonstration kan man gott kalla det för på Göteborgs konserthus. Och i det svepet kan man säga att det var nästan att det passade ihop det hela, för den här gruppen som sedermera blev ABBA hade skrivit en sång om en gammal frälsningssoldat som stod i Västervik på torget och sålde stridsropet. Ni känner den här sången, Hej gamle man. Och jag ringde till de här ungdomarna och frågade om de skulle kunna ställa upp och vara med och sjunga den där på Göteborgs konserthus. Och de svarade ja på det hela och de sjöng flera sånger på scenen där. Det är en bild här och så skriver de, svensktoppar. Frälsningsarméns nya vapen mot själar, var det tänkt så? Ja, tidningarna kan ju skriva en hel del. Jo, det var en grupp som var med. Det var inga Doha-flickor, men det var en grupp strängmusikanter som sjöng med. De ville gärna ha den gruppen. De tyckte det skulle passa alldeles utomordentligt fint. Och de låg ju på svensktoppen, den där gruppen. Så att, det är klart att inte strävar väl vi efter att söka effekter. Så att det var det vi ville. Utan vi ville ju använda samma metoder som har varit aktuella i Frälsningsarmén i alla tider. Jag är en gammal man, jag har fyllt 90 år i år och det finns många saker att fånga fortfarande. Jag är nyfiken på livet, jag ser framåt i många möjligheter och det finns ju inte minst det vi håller på med nu.